Du kan ju lika gärna ta en promenad här. Men det är ju inte samma sak. Det tycker barnen också, du hörde ju vad Sanna sa. Pappa, varför måste du åka in till stan när du lika väl kan gå en promenad här? Okej, okay. Så nu får jag inte gå på gym heller? Vad jag menar är att resan in till stan är bara bortkastad tid. Ja, den tar 10 minuter. På en månad blir det en timme. Nej, du får göra precis vad du vill, när du vill och på ditt sätt. Hur skulle det annars se ut? Ja, men du... Jag står inte bredvid dig och pekar, eller hur? Jag övervakar dig inte. Nej. Nej, just det. Jag litar nämligen på dig. Jag kan inte ens ha sex med min fru utan att se min svärfarsa framför mig. Jag får droppa här så sover du bättre. Ja, det var inte mycket bättre än Malmö. Vad menar du med Malmö? Vad sa du? Nej, det var inget. Jo, du sa Malmö. Jag har inte varit där på evigheter och jag minns framförallt inte att vi har haft sex där. Och nu pratar du om Malmö nu när jag har trott att allt ska bli bra igen. Pappa har svikit mamma. Du har varit otrogen. Men snälla Sanna, blir inte så upprörd nu. Försök inte att vända på det här nu. Din gård, allt är ditt. Det är lika mycket ditt! Fast enligt Jack så äger du allt. Men vad har ägandet med det här att göra? Inget skott i råttan, ingen tomte i skorstenen. Nej! Hur mycket har du druckit? Inget. Inget doppar korv i gryta. Okej, ja, du kan vara så vulgär när du dricker. Nej! Nej! Nu går du mest omkring och gnäller. Med svansen mellan benen. Och ändå kan du föra dig väl. Tack vare allt jag har lärt dig. Första pris i dressyr! Ja, jag är ganska väldresserad tror jag. Pratar ni om? Om dressyr, sånt som du är så jättebra på. Vad har dressyr med det här att göra? Det här var min julklapp till dig. Vad var din julklapp? Otrohet. Skilsmässa.